Ja, men första frågan då. Vem av er skulle vara bäst som målis? Du, det känns som att du... Tror du verkligen det? Ja, men du är ganska orädd av dig. Du hade ju bara... Du hade ju typ tagit den med huvudet. Alltså, jag är fan bollrädd. Alltså, det... Ja, men då är det väl i så fall det. Ja. Att om du sitter här och säger att du är bollrädd, ja, men jag... då faller du bort. Jag är inte bollrädd, men om det skulle komma en jävla raket där, om Frido skulle skjuta det, alltså det hade fan... Jag tror fan jag hade gjort den. Ja, ja, men det hade ju förmodligen jag också gjort, men vi får väl... Vem i truppen hade ni helst tagit med er till en öde ö? Jag hade ju sagt dig alltså. Ja, men jag tänker att vi hade haft jävligt roligt ihop. Ja. Alltså, om man ändå ska vara fast på en öde ö, då kan man ju... Mm. Ändå ha kul. Men, ja, kan man ju passa på. Vi hade ju kommit på någonting. Eller så hade vi inte gjort det. Och så hade vi... Nej, men jag hade valt dig. Ja. Mm. Fan, varsågod. Tack, jag hade valt dig. Det är en fin komplimang. Ja, absolut. Om ni fick välja en annan sport förutom fotboll, vilken skulle ni valt? Jag tror du kan få svara på den här åt mig. Ja, du hade ju valt handboll. Mm. Vad hade jag valt? Handboll. Ja. Mm. Ganska enkelt. Mm. Vi båda spelade i handboll. Hur känns det att gått från Köping till Chelsea, Johanna? Mm. Det känns ganska sjukt när jag tänker efter. Alltså jag är ändå från en jätteliten... Stort. Ja, det är vi båda. Ja. Verkligen så småstads... Precis. Jag är ju från en by som heter Kolsva. Ja. Men jag säger Köping för att det känns som att folk vet vad det är. Mm. Men folk vet inte ens vad Köping är, känns det som. Nej. Men det är ganska sjukt när man tänker efter. Men det är ett jättestort steg. Ja, men det är ju för dig också. Ja. Vadstena ja. Till. Det hade man ju aldrig trott på om någon sa det när man var yngre. Vilka är ert bästa / snyggaste mål i landslaget? Jag har ju bara två väljare mellan sig. Jag vet vilket du kommer säga. Brasilien-målet. Ja. Men det var också ditt första. Det var mitt första och det var bara speciellt. Liksom, allting runt omkring, så. Du har några stycken att välja på. Jag skulle inte säga att jag har några snygga mål att välja på. Det är det som ditt är... mot Brasilien var också jäkligt snyggt. Chippen. Ja, men det var lite olikt mig. Ja, så jag kanske får säga den bara för att det var lite så... Mm. Inte min... Nej. Det är inte det jag brukar göra. Vi vill se Jojo steppa. Det är ett måste. Det är ett måste. Jag kommer inte visa det. Det kommer inte göra. Men det finns videomaterial på det här. Det finns videomaterial. Det är bara att gå in och... Så och... klipp in det här. Nej. Det värsta är att jag tror inte det är sista gången jag gjort det heller. Nu blir det som... När folk hetsar mig så blir det bara som att jag bara... Ah, jag gör väl det. Mm. Jag bjuder på det. Men, men det är ju också en talang. Det är en talang. Det är liksom bara så. Ja. Det ser ju enkelt ut, men... Ja, så gör man ett lite längre hopp och så... och så kör man. Försöka göra det så fult som möjligt. Så. Ja. Hur kommer det sig att ni är så himla bra vänner? Är det i tiden i Häcken? Mm. Ja, det är, ja, det, är det. Det var där vi lärde känna varandra. Ja, alltså vi har alltid känt varandra från ungdomslandslagen. Men det var ju Häcken som vi liksom bara... Klick. sen dess. Ja. Mm. Men vi har ju typ så här, ja men, samma humor. Och vi behöver ju bara kolla på varandra så kan vi bara börja garva. Så att... Ja, men hur länge sedan är det nu? Det är nästan... Är det 4 år sedan nu? Va? Sen båda kom till Göteborg. Nej. Eller? Jo, nästan. Jag har varit i Chelsea 1 år. Mm. Ja. 3 år då? Tre år. Ja. Gud, varför försvinner tiden? Conrad, hur känns det att få spela ditt första VM? Mm, det är en bra fråga. Det känns alltså stort, ärofyllt. Mm, det är inte varje dag man får spela ett mästerskap och representera sitt land. Så att, ja, det är, alltså, den känslan går typ inte att beskriva. Nej. Men sjukt kul och jag är taggad. Det är det största man kan uppleva. Bästa spelaren ni spelat mot? Oh. Mm. Alltså man har ju spelat mot så många. Mm. Tycker också att det finns många försvarsspelare som är bra på olika sätt. Ja, verkligen. Men jag skulle kunna säga spelaren som ni har i Buchanan i Chelsea. Mm. Hon är ju... Spelat mot henne några gånger. Hon har alltid varit... Hon är snabb och fysisk. Mm. Och Wendy Renard är också en sån spelare som är otroligt fysisk. Tuff i dueller. Ja, men hon kanske man... Mm. Alltså rent storleksmässigt så är det ju bara... Ja. Tjena, alltså... Vi ser henne då. Ja.
till Jojo, om du till exempel vill säga något till Sesse på en träning i Chelsea, är det engelska eller svenska då? Det är faktiskt lite mixat. Men svenska mest, skulle jag säga. Man känner sig alltid lite... Jag får nästan alltid lite dåligt samvete när jag pratar svenska till någon som förstår svenska. Mm. Fast man egentligen bara vill säga någonting. Och så ibland kan det för bli att man pratar samma språk. Ja. Så ibland kan det bli att vi pratar engelska fast vi bara sitter fyra svenska där. Mm. Du räknar in liksom norska och ja, ja, men det är precis likadant för oss. Ja, men hur kände du när du kom med i landslagstruppen första gången? Det är ju, jag tror alla kan prata för att man känner en viss stolthet i att få vara en del av en landslagstrupp. Det är ju någonstans det som man har drömt om och strävat efter hela tiden. Mm. Så glädje och stolthet skulle jag säga. Mm, håller med. Det är ändå någonting man har jobbat för under så lång tid och drömt om. Så att stolthet är väl absolut rätt ord. Mm. Vad brukar ni göra när ni har fritid över med landslaget? PS, ni är bäst. Tack så mycket. Vad brukar vi göra? Förr var det mycket kortspel. Men jag tycker det går lite i perioder. Ibland spelar vi kort. Ibland är det, vad var det vi spelade senast? Cornhole. och sen brukar vi ju ibland åka iväg på utflykter beroende på vart vi är någonstans för att få se någonting av den staden eller det landet som vi är i. Men vi brukar hänga mycket. Ja, vi hänger i ganska stora, stora grupper. Mm. Och speciellt när vi är borta under längre perioder, då blir det ju mycket sällskapsspel. Mm. Ja, det är det vi gör. Ja, det var det. Vi gör inte så jäkla mycket. Alltså. Nej. Nej, men tiden går ju ändå. Ja. Men kortspel är ju våran grej. Om folk tänker på, vad gör ni? Alltså, nu tänker jag på... Ja, då skulle jag nog, ja. Då skulle jag nog kort. Säga kortspel. Ja. Tack så mycket för alla frågor. Vi ses snart igen.